Så vad säger som att vi gör ytterligare ett försök med Mario Kart? Och givetvis kommer vi att spela online. Därför att om vi inte utmanar oss själva, så vad är då meningen? Vi spelar Global den här gången. Jag tycker vi spelar Race, inte Battle. Vi tar nog en Baby Mario med ordentliga däck. Får se den här. Vi kan köra en sån där. Ah, typiskt. Nu glömde jag byta skrov också, men den detaljen kan jag faktiskt komma över. Så jag väljer faktiskt random här. Så vi ljuger och säger att vi använder tilt controls. Det är lite kul att Nintendo fortfarande inte riktigt vill att folk använder, att folk kan skriva själva, men jag antar att det är lite varför de vill Då sätter vi igång och ser om det går bättre för oss med Baby Mario på en motorcykel. Intressant nog verkar nästan alla här välja random karta. Skoj. The course has been selected. Och vi slåss mot folk från Hongkong, USA, United Kingdom, alltså Storbritannien, Norge. Och så representerar jag då Sverige i Animal Crossing-banan. Visste inte ens att det fanns en sån. Borde inte vara förvånad. Borde verkligen inte vara förvånad. Okej, accelerationen med Baby Mario och den här kombinationen, den var faktiskt inte fy skam. Så redan så klarar vi oss mycket bättre. Jag skulle också säga att vi har väldigt bra styrförmåga. Jag antar att vi kommer få offra det i oförmåga att behålla grepp. Men det är jag faktiskt helt på det klara med. Sådär ja. Alltså vi får ju inte köra in i någon nu. Den detaljen får vi väl säga är uppenbar. Men än så länge måste jag ändå säga att där kommer ett rött skal. Inte träff, fan också. Haha, där fick du. Wow, fuck, helvete. Där får du för att du är en jävel. Femte plats är fortfarande relativt bra. Det är bättre än förra gången då vi inte kom i närheten av femte plats. Här kommer någon med en stjärna precis bakom oss. Då får vi sitta och undvika vederbörande. Nej, men accelerationen här är faktiskt riktigt, riktigt trevlig. Vi sitter och tar en dubbel. Kan vi ta en stjärna? Wow, nära. Och så accelererar vi förbi. Som sagt, vi har ingen som helst staying power när det kommer till att... Åh, nej! Typiskt. Från tredje till sjätte plats, men å andra sidan accelerationen gör att vi har i princip omedelbart möjlighet att försöka komma ikapp. Men som sagt, vi ska inte försöka duellera med någon. Om vi försöker göra det så kommer vi bara att förlora de duellerna. Wow, extra fart. Trevligt, trevligt, trevligt. Femte plats, let's go! Ja, men någonting bra. Bra! Där! Ah, fan också. Vi blev också träffade. Det verkar som vi får nöja oss med sjätteplatsen. Femte plats! Redan nu så går saker mycket bättre när vi kör Baby Mario på hans motorcykel. Jag tycker vi fortsätter så helt enkelt. Vi behöver inte byta kart eller någonting annat sånt. Det går bättre helt enkelt. Men å andra sidan, det här har varit en bra dag.
Så vem är jag att säga? Ja, vi kör random igen. Det här har helt enkelt varit en bra dag. Allt med den här dagen har varit bra. Jag har varit produktiv på jobbet. Jag har fått pengar idag. Jag har köpt From Treason och börjat läsa den. Jag har ätit god mat. Jag har haft en lugn eftermiddag. Och nu sitter jag och spelar Mario Kart som är riktigt jäkla avslappnande. Så det har varit en bra dag. Det är väl det jag får, jag får hålla mig till det. Så får vi se om det översätter till liknande bra resultat. Då får vi se vilken den nya kartan blir. Sådär ja. Och det blir... Ja, nu har vi ett gäng tyskar och en italienare med också. Det är Rainbow Road. Nintendo 64 Rainbow Road. Då sätter vi igång. En sak har jag lärt mig. Man ska aldrig gasa innan loppet har börjat. Aldrig. Att göra det är att be om bekymmer. Sen tar vi oss igenom dem där. Tiff! Där fick du din jävel! Jag trodde jag kommer kunna bibehålla andra platsen, men det känns bra att hålla den åtminstone tillfälligt. Wow! Nära! För nära! Jag har ingen aning om vad det var jag precis använde. Oh, rött skal! Helsike! Undan manöver! Wow, inte allt för nära kanten nu. Andra plats. Där kommer ett blått skal. Tur att vi inte låg första plats. Där kommer ett rött skal. Bort från min andra plats, din marodör. Där ligger ettan. Det är inte bra att ligga etta. Så vi ska inte ligga etta på den sista varvet kanske, men... Det betyder inte att vi låter... Oh, där kommer ett rött skal! Ytterligare ett rött skal finns på banan precis bakom oss. Wow! Vi blev påskjutna där. Och vi blev påskjutna av i princip allt som finns. Och vi avslutade fyra. Det är fortfarande bättre än förra gången då vi avslutade femma. Men med tanke på att vi höll oss som trea större delen av racet, så tycker jag att det hade kunnat vara lite mer trevligt om vi faktiskt hade hållit oss kring den grejen. Så vi kör tredje gången gilt. Vi behöver inte hålla på allt för länge, utan vi kör helt enkelt tredje gången gilt. Och då vill jag faktiskt köra Waterpark. Inte för att jag nödvändigtvis tycker det är en jättebra karta, men... Baby Mario på hans motorcykel. Så ska vi se, plus... Så, jag tror jag lyckats coaxa genom det där bytet, så borde jag ha fått lite mer acceleration. Och lite mer grip. Vi får se. Jag är inte övertygad, men vi får se. Det finns alla möjligheter att... Då så, vi har fått en person från Brasilien nu också. Men generellt så kan inte vara The Macy J. Om det är The Macy J så skulle det bli faktiskt lite underhållande.
Jag är säker på att jag jinxar mig själv genom att byta moppe nu, men... Sådär, ja. Wow, nära. Sköt, ingen har det. Ha, stackars Maisie J fick åka på två stycken av dem där. Hej, amerikanaren. Vad jag förlorade, det var svängradio. Det var faktiskt inte ett... Det var faktiskt ett dåligt byte om jag får vara sådan. Jag tror jag byter hellre tillbaka till lite sämre acceleration och lite högre svängradie om jag får bestämma. Great, jag ligger tvåa och jag behöver klia mig på näsan. Massor av gröna skal kommer ofta för oss, och där kommer ett blått skal. Som tur är så är blåa skalet aldrig på väg mot tvåan. Men han stannade. Ettan stannade, oklart varför, så vi ligger etta. Jag blir mycket förvånad om vi kommer kunna behålla den här positionen. Jag tror att förutom i privata spel har jag aldrig kommit etta i Mario Kart. Och jag tror inte att det här blir den gången som... Wow! Jag tror inte att det här blir... Oj, rött skal på väg in. Aj, fan också. Nej, som sagt, jag... Fan, missade lådorna. Men det blir en tät fight. Wow, rött skal på väg in. Undan manöver. Fan också. Ah, fan, jag hade ett rött skal och jag drog iväg det utan att se att det var det jag hade. God damn it. Vi ligger etta. Vi kommer få ett blått skal i röven. Åh, vi fick ett rött skal. Men av någon anledning så lyckades vi undvika det. Kom igen. Let's go. Nej, jag vågar inte hoppas om jag får vara sådan. Undan manöver. Vi har tagit ut ett okej avstånd. Bomb ligger på banan. Bomb kommer. Kom igen nu. Yes! Första platsen i ett online game av Mario Kart. Idag är i sanning en bra dag. Jag kan inte säga någonting annat sånt. Och det är dessutom i 13:e minuten av den här inspelningen. Så god damn it. Det där 13 är inte ett otursnummer. Det märker ju alla. Plus 25 poäng dessutom. Vet du vad? Vi slutar med att vi är på topp. Jag kommer inte kunna toppa det där under dagens spelsession. Så det där var bara jäkligt nice. Och vi har kungakronan som vi har förtjänat. Och vi går tillbaka till huvudmenyn för att där helt enkelt bara avnjuta det faktum att vi kom först.